Hej på er allihopa. Vi ska tala batterier. Både batterier för att driva fordon och för att lagra energi. Vi ska tala hållbara batterier. Om hur man kan ge batterier ett andra liv. Och om risken för att batterier faktiskt blir nästa stora miljöförstörare. Och så ska vi tala om de enorma Europapengar som nu ställs till förfogande för utveckling av batterier och för batteriindustrin. Och här, det här är ett gemensamt arrangemang mellan Europeiska EIB och mellan EU-kommissionen. Och jag ska alldeles strax lämna ordet till Thomas Östros som är vice president på EIB och för sen Christian Danielsson som är alltså kommissionens ansvariga här i Sverige. Ni ska också få träffa hållbarhetschefen på Northvolt, Emma Nerenheim. Och hållbarhetschefen på Lars Mårtensson från Volvo Trucks och också näringsministern Ibrahim Baylan. Så nu sätter vi igång och då ger jag ordet allra först till en av de två värdarna, till Thomas Östros. Tack så mycket Eva. Jättekul att vi har fått ihop en sån fin grupp för att diskutera de här frågorna idag. Jag är då vicepresident i Europeiska investeringsbanken i Luxemburg, EU:s klimatbank. Vad betyder det när vi säger att vi är Europas klimatbank? Det är ganska tydliga och klara mål vi har. 2025 senast så ska hälften av vår utlåning gå till direkt klimat- eller miljörelaterade projekt. Och det vill inte säga lite. EIB är världens största multilaterala bank. Vi lånar ut uppemot 70 miljarder euro per år inom EU och utanför EU. Så när vi ställer om, då betyder det någonting också för Europas utveckling. Men vad gäller för den andra hälften då? Ja, det är inte så att vi kan låna hälften av det vi lånar ut till klimatrelaterat och sen använda andra hälften till kol och olja. Tvärtom, vi säger redan från i år så ska 100% av vår utlåning vara Paris-relaterat. Paris aligned, som vi säger. Det betyder att det får inte motverka syftena med att uppnå klimatneutralitet. Så det här är ganska ordentliga krav vi ställer på oss själva. Det är i det sammanhanget vi letar efter bra projekt som vi kan vara med och finansiera. Som bidrar till att Europa blir grönare och mer uthålligt. Och batterier har ju varit väldigt mycket fokus på under senare tid. För det ses lite grann som den felande länken till att verkligen komma över till koldioxidneutrala fordon och andra typer av verksamheter. Sverige står ju ut här som ett mycket intressant land. Vi var tidigt med i diskussionerna med Northvolt och kom överens om en stor finansiering av Northvolts verksamheter i Skellefteå inte minst. Vi har varit med att finansiera Nilar i Gävle som är en mindre verksamhet men som riktar sig till hushåll inte minst och deras användning av batterier i framtiden. Förra året så finansierade vi batterirelaterade verksamheter för 1 miljard euro. Så det är rätt betydelsefulla insatser vi har gjort. Det här blir möjligt tack vare att vi samarbetar tätt med kommissionen. Kommissionen har ju resurser till förfogande för att investera i framtidsprojekt. Men de gör det på ett smart sätt. De är beredda att erbjuda oss garantier. Om vi lånar ut så garanterar kommissionen eventuella förluster för vår sida. Det gör att vi kan gå ut längre ut på risktrappan och våga satsa på projekt som kanske marknaden i övrigt är tveksamma att göra innan det är helt säkert i hamn. Och då kan vi bli en katalysator. Tack vare kommissionens garantier kan vi gå in tidigt i projekt, vara en katalysator som gör att andra privata finansiärer sluter upp. Och därmed kan vi få se en väldigt stark utveckling på områden som vi annars kanske inte hade fått. Vi gör så också på andra områden, till exempel investerar vi i flytande vindkraftverk utanför Portugals kust. Ny teknik, spännande om det kommer att fungera, som kan spridas ut över Europa, vilket ger vindkraften ännu större möjligheter. Också det i samarbete med kommissionen. Så jag ser fram emot den här diskussionen och det är viktigt att kommissionen är närvarande för de spelar en central roll också i våra möjligheter att göra de här sakerna som ju sen till syvende och sist handlar om att utveckla ny industri, nya gröna jobb och ny tillväxt på ett hållbart sätt. Tack så mycket. Thomas, ställer EIB andra krav på låntagare än vad en vanlig bank skulle göra? Ja, vi är lite jobbiga att ha att göra med på det sättet att vi ställer ganska höga krav.
Och vi, när vi gör en så kallad due diligence så skiljer vi oss från andra banker med att vi också har en ganska stor avdelning i vår bank av ingenjörer, ekonomer och jurister som tittar på den tekniska hållbarheten, den miljömässiga kopplingen och den ekonomiska lönsamheten i projekt som få andra aktörer kan göra. Och därför blir vi en katalysator, för att om vi kommer fram till att det här är värt att satsa på, då vågar också mindre banker, privata banker, andra finansiärer följa med. För de litar på vår due diligence, att den är välgjord. Så att vi spelar en roll där. Så vi är lite jobbiga att göra med, men å andra sidan kan utfallet bli väldigt bra. Och är det små aktörer som vågar sig på att ge sig in i den som är inbillad med ganska stora byråkrati att ha med er att göra? Eller är det bara de stora som orkar med det? Det är en väldigt central fråga naturligtvis, och vi har förändrats mycket under det senaste decenniet, också där i samarbete med kommissionen. Vi riktar oss också mot mindre aktörer, och vi kan gå in med en typ av lån som ligger väldigt nära egentligen att vi går in med kapital, med ett ägande, men det är fortfarande ett lån. Vi kallar det för venture debt. Och det har ju möjliggjort till exempel samarbetet med Nilar, som ju inte är ett väldigt stort företag utan ett företag i tillväxtfasen. Och där kan vi gå in tack vare också det samarbete med kommissionen. Och vi har ju lärt oss mycket under den här resan och blivit bättre på att lyssna in och ha relationer också till små och medelstora aktörer. Vilket är väldigt viktigt också för vår utveckling. Så vi har lärt oss massor. Jag har också bett vår andra värd att göra en liten inledningspresentation, för sen kommer jag intervjua er andra. Men Christian, som du är på fint då, Head of European Commission Representation, det vill säga du är chef i Sverige kort sagt. EU går ju som sagt in med jättestora stöd här, både som garantier till EIB och till forskning och all möjlig verksamhet som är kopplad bland annat till batterier. Berätta mera. Ja, jag tror att alltså vad Thomas beskriver där är en resa som vi började. Thomas, jag tror vi satte igång 2016, va? När vi såg att det fanns ett stort investeringsbehov i Europa och att det inte gick att generera tillräckligt med investeringar. Och då tog vi den här modellen och sa okej, då tar vi skattebetalares pengar och så ställer vi dem i form av garantier för EIB och en del andra utvecklingsbanker också för att just kunna göra investeringar som annars inte skulle bli av. Och det är ju ändå mer relevant nu. Och det som Thomas beskriver, det är ju egentligen den stora omställningen. Alltså vi pratar mycket om regler, vi pratar om olika kriterier här och hållbarhetskrav där. Men den stora biten är ju att se till att vi får investeringsströmmar som är tillräckliga för att klara av omställningen till 55% nedskärning i växthusgaser redan 2030. Och det kommer att kalla på investeringar på transportsektorn. För transportsektorn är ju 25% av utsläppen av växthusgaser som det ser ut idag. Och det innebär att vi måste se en omställning som är omfattande där liksom på andra områden. Och varför dagens seminarium är så pass viktigt, det är därför att just det här batterielementet, det är centralt i kommissionens strategi för att gå fram, och medlemsländernas, för att gå fram med klimatomställningen. Och här handlar det om att se till att vi inte bara klarar av finansieringsbiten som det är bra att vi talar om, för jag tror det är rätt okänd. Men också att föra samman de olika aktörerna på batterisidan, alltså akademia, näringsliv och det offentliga. Så att vi gemensamt kan identifiera, okej, vad är vägriktningen? Vad är det som klaras utan offentliga ingrepp? Vad är det som kräver offentliga ingrepp? Och hur kan vi få de rätta investeringarna i forskning och utveckling? Och det är det som kallas för batterialliansen som nu är på gång här och som är omfattande. Och det andra elementet är som sagt finansieringen. Kommissionens roll här, jag tror vår roll har varit två egentligen, eller kanske tre. Det ena är att jag tror vi har haft en roll i att hjälpa medlemsländerna i att samla upp sig omkring den här inriktningen tillsammans med EIB och lägga fast därmed strategin framåt. Sen har vi alldeles klart haft en stor roll när det gäller finansieringen tillsammans med Thomas och med EIB. Och det tredje är att jag tror vi har haft också en ganska stor roll för att se till att marknadsförutsättningarna finns där ute. Och då handlar det inte bara om själva batteriproduktionen och vad som kommer därefter, utan det handlar också om att hur ska vi klara råvaruförsörjningen, cirkulära ekonomin, hur ska vi kunna klara ut det som du nämnde, miljöeffekterna av batterierna som sådana. Och hur ska vi kunna ta ställning till det förhållandet att det kommer krävas något sånt där som 60 gånger mer litium 2050 med nuvarande utveckling.
Och där tror jag vi har spelat en roll i att medverka till att vi har fått lite mer av en diskussion som går i rätt riktning. För den hållbarhet, den konkurrenskraft och den ekonomiska styrka som jag tror det vi alla strävar efter för Europa. Christian, det handlar om jättemycket pengar. Alltså det, dels är det Green Deal-fonden och så är den här efter covid starta igen-fonderna också. Kan du säga hur mycket pengar är det som kommer att handla om gröna satsningar? Ja, gröna satsningar i offentliga insatser, om du nu talar om den här återhämtningsfonden, ja, då ska det vara åtminstone 37%. Fransmännen som nu har kommit med en plan på 100 miljarder, de har lagt 50% där. Så att det varierar lite mellan länderna. Men det vi diskuterar idag, det är det som Thomas och som Northvolt har blivit del av. Och där handlar det om för perioden 2021-2027 om 26,2 miljarder av skattebetalares pengar som då sen kommer att garantera, jag tror det är upp till 372 eller 380 miljarder euro i form av finansiering plus privat finansiering on top of that. Och det där kan, tror jag att under resans gång så kommer vi titta på den summan igen om det blir framgångsrikt. Men alltså EU har ju tagit en ledarroll i det här på många sätt. Och dels handlar det då om det här samarbetet. Men som sagt, ni har ju också en stor pott pengar som både är Green Deal-pengar men som är också post-covid-pengar. Kan du ge oss en storleks totalt? Liksom? Totalt så är det 1,8 triljoner euro över perioden från 2021 till 2027. Och så är det då, vad kallas termen på svenska, front-loaded. Så att utav dem där så är det ju 750 miljarder euro som medlemsländerna på initiativ av kommissionen har gått med på att det ska lånas upp på den internationella kapitalmarknaden. Och det är frontlastat för att just göra insatsen under perioden från och med nu fram till de facto 2024 någonstans. Så att så ungefär ser det ut. Det är inte okomplicerat när det kommer ut så mycket pengar på marknaden. Men vi kommer återkomma till det. Jag skulle, Emma Nerenheim, du är hållbarhetschef på Northvolt. Ja, det stämmer. Bor du i Skellefteå eller bor du i Stockholm eller hur har det blivit? Jag bor faktiskt i Västerås. Du bor i Västerås. Alltså... Jag har en utvecklingsanläggning också. Just det. Mm. Och där, det stod ju väldigt mycket mellan Västerås och Skellefteå vem som skulle få den stora batterifabriken, eller hur? Ja, men så var det på slutet där. Ja. Vad gjorde du innan du började på Northvolt? Jag hade egentligen två stycken karriärer. Jag var professor i miljöteknik. Och jobbade jättemycket med restprodukter och vattenrening och sådana saker. Och sen var jag i ABB. Så jag hade en fot i industrin. Och en fot i akademin, precis som Christian nu vill föra samman. Du är personen för detta. När du fick det här första erbjudandet att gå in i det här helt ofinansierade, eller delvis ofinansierade, bolaget som ingen riktigt visste var det skulle ligga, som skulle starta en verksamhet som i Sverige är mycket begränsad, som det ser ut nu, och som hade enorma planer och det var privata investorer bakom. Vad tänkte du då? Ja, det är ju, jag kommer ifrån att jag hade lite grann varit sugen på att göra en startupresa. Alltid drömt att få ha en egen fabrik. Det får faktiskt. Du nu. Ja, jag hoppas det. Följt resan med Tesla. Varit väldigt fascinerad av den. Så för mig så kändes det lite som att en touch av det slog ner hemma hos mig. Och att det var liksom bara att ta tillfället i akt när det kom. Du har titeln hållbarhetschef, ja. Men om jag har förstått det rätt så den är väldigt brett definierad. Det är med hållbarhetschef kan man vara allt möjligt, men kan du definiera vad är ditt uppdrag? Jag har egentligen tre stora uppdrag kan man säga. Dels så jobbar jag med hållbarhet genom hela försörjningskedjan. Så alla de här klassiska koldioxidavtrycken och de strategiska bitarna. Och liksom samlar upp och håller ihop och lägger planen för hur vi ska bli världens grönaste batteri och världens grönaste fabrik. Och det inkluderar ju som sagt beräknade livscykelanalyser och så. Och sen jobbar jag med tekniken på fabrikerna. Så vi är med och tittar på så att vi liksom jobbar väldigt nära fabrikerna med vattenreningen, avfalls. Hantering, hur cirkulerar vi alla våra flöden så gott vi kan lokalt. Mycket vatten och mycket värme har vi tittat på och så här föra tillbaka. Och sen så har vi den här återvinningen då som är liksom en strategiskt väldigt viktig del för oss. Som vi har jobbat med nu i 4 års tid att ta fram en process för att återvinna våra batterier som kommer till livets slut då.
och föra tillbaka dem och återanvända råmaterialen. Och det har blivit ett litet bolag, så det är faktiskt ett helägt dotterbolag som heter Revolt. Och de har också en verksamhet i Norge, eller hur? Eller ja, dotterbolaget? Ja, men precis. Och där har vi ett joint venture, alltså ett delat bolag tillsammans med Norsk Hydro. Därför att vi är väldigt bra på att återvinna nickel och kobolt och mangan, alltså det som finns i katodmaterialet. Och Norsk Hydro, som vi vet, är ju duktiga på att återvinna aluminium. Så det blev en perfekt match. Men alltså, återvinning av batterier so far har varit ganska primitiv. Alltså, man har ju inte lyckats att återvinna de här, utan det har varit en ganska man krossar dem. Mm. Har ni hittat en teknik för återvinning där ni klarar att nästan använda allt som finns där? Ja, men så är det. Historiskt så har det varit egentligen två processer som har kommit fram. Man har försökt att jobba med det som är smält eller pyrolys, alltså en termisk process. Och sen så har man försökt att hitta lönsamhet i den här våtkemiska processen. Och det vi egentligen har jobbat på, det är att få den våtkemiska processen effektiv, få bort de tunga kemikalierna som krävs, få den energieffektiv och försöka få ihop den så att vi kan göra så mycket som möjligt med så få steg som möjligt. Och det är det vi har lyckats med. Men när ni då kommer, ni har inte börjat med det här ännu, va? Vi gör den i pilotskala. Och hur mycket kan ni, ser ni nu? Hur långt kommer ni? Hur långt kan ni återvinna? Vi återvinner nickel, kobolt, mangan till över 95%. Litium över 80%. Och kan ta tillbaka den. Det är ju jätte, alltså kobolt, nickel 95%, det blir riktigt så här. Vad bra, vad kul. Det kommer bli väldigt bra. Men då undrar jag, ni skulle välja plats. Vi talade tidigare om Västerås, men ursprungligen var det flera orter på gång här. Ni hade ju också kunnat välja någonting utanför Sverige. Varför blev det Skellefteå? Många skäl till det såklart. Skellefteå är ju en stad med stor industrikunskap. Det finns mycket råmaterialkunskap i området. Vi hade en kommun som var väldigt framåtlutad, som vi kallar det för. Duktiga, förstod vad som krävdes, nära samarbete med sitt energibolag. Vi hittade en plats där som var perfekt, som inte hade ett avtryck. Och sen så hade vi den här helt gröna elen då förstås. Ja, denna stora älv är väl egentligen den avgörande faktorn. Den är ju såklart jätteviktig. Ja. Men ni ska ju cirkulärt, ni måste ju då ta hand om, precis som du var inne på, det blir ju massa biprodukter efter produktion av batterier. Vad gör ni med det då? Risken är ju naturligtvis att om ni inte lyckas att Skellefteå blir någon sorts giftdamp som ni lämnar efter er. Ja, och det är ju en jätteviktig sak. Alltså vi har ju sagt att vi inte ska bli det. Det är det som differentierar oss och som vi vill att den europeiska batteriflottan ska differentiera globalt ifrån. Så att vi har satt upp då en återvinningsambition för allt det här. Vi återvinner vatten, vi renar väldigt mycket. Vi tar till och med hand om det här natriumsulfatet som är en biprodukt som väldigt många runt Östersjön bara spolar ut i havet och därmed ökar salthalten i Östersjön. Så det handlar ju om att rena alla de här biprodukterna och göra dem till någonting som är värdefullt. Lyckas ni med det? Ja, det gör vi. Ja, det är mycket jobb. Men det är en sista fråga innan jag går över till Volvo Trucks och Lars Mårtensson. Nu står vi här i en kontext med EIB och EU-kommissionen och lån som jag förstår är tämligen förmånliga om man då kan söka dem. Är det här en del av er finansiering? EIB är ju en del av vår finansiering och det är vi ju väldigt tacksamma för. Och vi känner ju definitivt igen den här due diligence-processen som Thomas beskriver. Den var ju också en del av hur vi utvecklades. Så att det är ju någonting som inte på något sätt till ondo, utan det är ju bara positivt att man får personer utifrån som kommer in. Jag kallar svenska myndigheter i miljötillståndsprocessen för mina gratiskonsulter och det får väl vara likadant här då kanske. Nu tror jag att det var en minister här som blev glad. Ja, men du, vi återkommer till dig strax, Ibrahim. Lars Mårtensson, du är chef av hållbarhet och innovation också. Alltså utveckling på Volvo Trucks. Hur långt har ni kommit med ni samarbetar ju inte med Northvolt, vad jag förstår, utan med Samsung, eller hur? Det stämmer det. Vi kan ju säga att vi har ju haft en lång elektrifieringsresa. Vi började egentligen i mitten av 80-talet med de första testerna och sedan ett antal år tillbaka så har vi ju sålt över 4 500 elbussar och både inklusive hybrider då. Och
Och i år så har vi ju lanserat ytterligare 3 lastbilsmodeller som också är helelektriska. Så nu har vi 6 lastbilsmodeller som vi säljer nu i Europa och i Nordamerika. Hur stor är efterfrågan? Vill era åkare ha de här lastbilarna? Man kan väl säga som så att vi verkar en väldigt traditionell bransch. Så det, även om det finns en väldigt positiv inställning till ny teknologi, och det är ju så att vårt varumärke hos våra kunder förknippas med ny teknologi, att vi hela tiden ligger i framkant och är innovativa, så är det ändå ett steg att ta, att våga testa nytt. För det är ju tyvärr så att våra kunder har väldigt små marginaler och ny teknologi är dyr. Och för att våra kunder överhuvudtaget ska kunna bedriva sin verksamhet så måste ju lastbilarna rulla hela tiden. Och det gör ju då att vi behöver både ha fungerande lastbilar och vi behöver ha en infrastruktur på plats som gör att våra kunder kan tjäna pengar och köpa fler lastbilar. Hur ser du på den laddstruktur som idag finns och på den de närmaste årens utveckling? Kommer den att vara till fylles? Ja, man kan jag vill ju gärna vara optimist. Livet blir mycket roligare om man är optimist, och jag tror att vi kommer att se en väldigt positiv utveckling. Det som också gör att både jag och vi på Volvo är lite försiktigt optimistiska, det är ju att en väldigt stor del av laddningen kommer att ske hemma på lastbilsdepån. Vi räknar med omkring 80-85% kommer att ske där. Och vi ser ju då att våra kunder och de här företagen då, att de gör ju investeringar, de tar ju kontakt med energiföretag för att förstå vilka förutsättningar som finns. Sen lär vi oss också i det då att det kan ju finnas begränsningar både i de lokala och de regionala kraftnäten som gör ju att det kan ju påverka hur snabbt den här utvecklingen kan gå. Men i många fall så finns det väldigt goda förutsättningar. Vilka marknader? Jag inbillar mig att det hänger lite ihop vilken ambition ett land har och där åkaren befinner sig. Så att om ett land har väldigt höga klimatambitioner så kommer också åkaren kanske nästan tvingas in mot att välja en eldriven lastbil. Vilka marknader är idag de mest progressiva eller de som efterfrågar ellastbilar mest? Ja, ett väldigt uppenbart svar där, det är ju Norge. Och man kan ju säga att anledningen till att Norge ligger så långt framme, det är både att det finns tillgång till grön el och att den här elen är relativt billig. Men också ska jag säga att tack vare det som hänt på personbilssidan så finns det väldigt stor mognad. Våra kunder som kör på lastbilar, de kör ju många av dem också elbil privat, vilket gör att man känner sig förtrogen med teknologin och kan lita på dem, vilket gör att steget blir lite mindre. Sen finns det vissa ekonomiska incitament som också gör det väldigt gynnsamt, inte minst vägtullarna runt Oslo som gör det väldigt attraktivt också att investera i en elektrisk lastbil. Så det är en blandning mellan statliga aktioner och privata incitament. När ni då, det finns ju olika sätt att driva lastbilar med el. Det finns vätgas, det finns batterier, det finns elektrifierade vägar. Vad passar för vad och vad är den liksom vinnande konceptet av de här tre? Man kan väl säga som så att vi håller ju på att testa alla de här teknologierna, och det vi har lärt oss hittills det är det vi har börjat med första steget. Det är att batterielektriska lastbilar som vi kallar dem och även bussar, att de gör sig väldigt bra för mer lokala och regionala transporter. Då pratar vi kanske upp till 300 km för en lastbil, vilket motsvarar omkring 60% av de godstransporter vi har i Sverige. Medan när vi pratar om lite längre transporterna, då ser vi då att där räcker inte batterikapaciteten riktigt till, och där ser vi då istället en väldigt stor möjlighet med vätgas och bränsleceller. Och det är någonting vi då håller på att utveckla och kommer att komma med inom ett antal år här. Men när det gäller då elvägar som vi har testat lite olika varianter av, så är det någonting där vi ser att det kanske kan funka lite mindre skala vid väldigt repetitiva flöden. Men vi tror att elvägar får extremt svårt att konkurrera med både batterielektriska lastbilar och bränslecellselektriska lastbilar i framtiden. En lastvagn eller en lastbil beräknas väl gå i 8-10 år. Vad händer med batteriet sen? Är det slut också efter 8-10 år? Nej, jag skulle säga att erfarenheten, inte minst från bussar, det är ju att efter man ska säga att det har nått sitt slut i lastbilen eller bussen, så finns det ju fortfarande 70-80% kvar. Vilket gör ju då att vi ser ju att det är helt fel att i det skedet börja återvinna. Så vi ser ju att de här batterierna,
antingen i sin helhet eller att man tar isär dem kommer få ett andra liv. Och det är där vi har haft en del olika samarbeten och tror väldigt mycket på olika typer av energilagringsmöjligheter och lite andra spännande tekniska lösningar i framtiden. Och det är faktum så att vi ser ju detta område så pass viktigt både när det gäller andra liv och även återvinning av batterier som ni var inne på tidigare, att vi har startat ett helt affärsområde som heter Volvo Energy som bara ska fokusera på denna typen av frågor för att verkligen få till denna affären och möjliggöra vår stora transformation när det gäller elektrifiering. Jag antar att en utmaning för detta nya då dotterbolag kommer vara att samla ihop de här batterierna från enskilda åkare spridda över ett stort område. Så är det ju. Men när vi, tittar man på att vi säljer totalt i mer än 170 länder i världen så blir det ju ett stort logistikuppdrag vi behöver lösa på ett bra sätt. Men vi ser ju också då med det värdet som de här batterierna har då, både om vi tittar på ingående ämne men också så att säga den nytta vi skulle kunna få genom att ge dem ett andra liv och återvinning, så ser vi ju att klimatmässigt så är det inget problem att det lönar sig när det gäller att insamla, och vi får se till att det även ska löna sig ekonomiskt sett också. Du, är ni också, har ni också en del av finansieringen från EIB, eller har ni extern finansiering eller är det helt in-house? Ja, man kan väl säga att till börja med så vad jag har förstått från mina kollegor så har vi en lång historik med EIB. Jag tror jag har förstått att vi har haft ett nära samarbete i över 20 år eller något sånt. Och senast var det 2017 vi fick en stor summa pengar för att arbeta med både bränsleeffektivisering och alternativa bränsle där då även elektrifiering ingår. Och jag tror och jag vet ju att vi är väldigt tacksamma för den typen av finansiering och att det alltid pågår en dialog och se över hur vi ska kunna se över framtida finansiering. Och det är ju ingen tvekan om att vi har ett enormt finansieringsbehov. För vi har ju den spännande situationen att vi ska ju fortsätta att utveckla vår traditionella teknologi, det vill säga dieselmotorn, för att möta framtida krav samtidigt som vi ska utveckla nya former av batterielektriskt och bränsleceller. Och det gör ju då att vi har ett större investeringsbehov än vad vi någonsin haft. Mm. Sen kommer ju självklart detta i framtiden svänga in, men under den här transformationen då så har vi ju ett enormt behov att göra stora investeringar på många olika sätt. Tack Lars Mårtensson. Jag återkommer till er strax, men först till Ibrahim Baylan, näringsminister men nu i brinnande regeringskris. För andra gången, ja. Vad får du prata om, vad får du inte prata om? Ja, om man ska lyssna på juristerna så börjar jag nog hålla tyst. Nej. Man kan beskriva det som man har gjort, däremot så bör man vara lite försiktigare med framtida politik som det heter. Får liksom inte lova någonting av regeringens vägnar eftersom du inte vet vem som är regering? Ja, så kan man också beskriva inga det. Inga utspel här idag? Nej, inga brinnande utspel idag. Du, när, på vilket sätt har näringsdepartementet varit inblandat i etableringen av denna storindustri Northvolt i då bland annat Skellefteå? Hur går det till? Liksom? Ringer Harald Mix, en av grundarna här, ringer han till dig och säger hörru Ibbe, jag tänker starta en batterifabrik, är du med? Eller vad händer? Nära nog, inte riktigt Harald Mix, men däremot så fick jag en förfrågan. Och det, vid den tidpunkten var jag ju energiminister, fick en förfrågan av om jag hade tid att träffa citat Tesla-svensken. Och Tesla-svensken i fråga var ju Peter Karlsson som ju hade en bakgrund i Tesla och som i tidningarna beskrev som så. Och Tesla-svensken lät ju väldigt spännande. Så sa jag, vad vill de? De vill diskutera batterier. Och som jag hade haft förmånen att leda Energikommissionen. Och flera av er deltog i detta och djuploda verkligen energisystemet. Både möjligheter men också de problem som fanns. Och just lagring började ju skönjas som en game changer. Så tyckte jag att det lät spännande. Och så jag såg till att träffa Peter Karlsson då, som då dessutom hade med sig två medarbetare. Det var första gången. Det låter ju som det var länge sedan, och så länge sedan är det egentligen. Det är helt otroligt hur snabbt det här har gått. Va? Det är 5 år sedan vi pratar om. Och vad kan du säga då annat än att du är väldigt intresserad? Jag menar, är det statliga subventioner de är ute efter? Eller vad vill de ha dig till? Det var en mycket bra fråga, för det var precis vad jag frågade också. För de hade ju med sig då planer och det var kartor och så vidare.
Och jag lyssnade uppmärksamt och som sagt, jag hade redan då blivit övertygad om just lagring och lagringens möjligheter för att inte bara lösa en del problem i industrin eller transportsektorn utan också faktiskt skapa ett helt nytt, en helt ny typ av energisystem eller elsystem där ju konsumtion och produktion inte alltid måste hänga ihop som det gör idag, va? Så jag fick det där beskrivet och till slut så när han har gått så frågade så här, vad vill ni mig? Det var jättespännande det här, men vad vill ni? Och då då var det ju frågan om finansiering, precis som du var inne på. Ja, vad kan, om det här ska nu bli verklighet, vad pratar vi om då för pengar? Och då så tror jag Peter Karlsson sa att någonstans runt 40 miljarder. Ja, så här 40 miljarder har jag inte. Så vad vill ni? Ja, då ville de ju titta förutsättningar för detta och ville då ha hjälp med förstudien. Att kunna göra förstudien och därmed förstudiepengar. Och det där var ju så spännande. Man hade då vänt sig till Energimyndigheten och Energimyndigheten är en självständig myndighet som tar. Men jag tyckte det där var väldigt spännande och de fick ju se det mer också detta stöd för att titta igenom förutsättningarna. Och det visade sig ju att Sverige i många stycken är ju ett idealiskt land för den här typen av produktion. Man pratade ju om råvaror både i form av mineraler, metaller men också den kanske viktigaste råvaran av alla, ren el. Är ju någonting som, vi har ju den högsta andelen förnybar el i hela Europeiska unionen. Vi har också en redan då började säga att vi fick mer och mer investeringar i ren el. Så det här fanns ju goda förutsättningar. Så att till syvende och sist när man tittade igenom förutsättningarna så visade det sig att de fanns där. Det enda som tyckte jag själv, och jag följde ju det här arbetet väldigt, på väldigt nära håll, som jag tyckte var väldigt tråkigt, och det var att de svenska finansiärerna var däremot väldigt njugga. Vilket förvånade mig. Jag pratade personligen med flera stycken och frågade, som jag vet att Northvolt också var i kontakt med. Vad är det som gör att ni inte är med? Och jag fick tyvärr då intrycket att det var lite fat cat-syndromet. Va? Det finns ju i Sverige så pass mycket innovationer och startups att man ville ha det lite säkrare, lite tryggare och därmed stod över. Vilket jag tyckte var både då tyckte var väldigt synd och tycker fortfarande att det är väldigt synd även om vi nu börjar se fler och fler komma ombord, vilket är bra. När du då ser, det finns ju en balansakt här, vad marknaden kan klara alldeles själv och var staten eller kommunen eller offentliga institutioner ska gå in med stöd, med skattepengar i allmänhet. Var ser du att staten behöver gå in, utom i det självklara, det vill säga utbildning och sånt, men vad är statens roll i en sån här omställning? Alltså både staten, så jag skulle säga också de institutioner som vi bildar tillsammans, oavsett om det är Europeiska unionen eller EIB, det är ju något där det så uppenbart finns marknadsmisslyckanden. I det här fallet med batterier så var det ju helt uppenbart att vi såg ju alla behoven. Även om det var så, Lars, på den tiden så ansåg man inte att just tunga fordon var mogna nog för elektrifiering via batterier. Såg vi det ändå när det gäller personbilar. Och som sagt, jag kunde själv se också att det kunde också i framtiden finnas en användning för elsystemet. Men där var det ju så uppenbart att det på egen hand inte hade startat en sån verksamhet i Europa. Och samtidigt så började vi då, inte bara vi här i Sverige, utan det här var en diskussion jag hade med flera kollegor också inom EUs ministerråd. Om den här utvecklingen tar fart, när kommer vi till en punkt då de som idag totalt dominerar batteriproduktionen och råvarorna för dessa batterier. När kommer vi till en punkt där de säger så här, ja men varför ska vi sälja batterier till er och köpa dyra bilar? Oavsett om det är Volvo eller om det är Mercedes eller vad det är, varför inte gå in för hela kedjan och sälja dyra bilar istället, dyra elektriska bilar? Och det beroendet, det satte också fart för det här som sedermera blev European Battery Alliance som vi var med från början och med en väldigt entusiastisk kommissionär i form av Maroš Šefčovič. Ja, jag måste säga, jag hade ju förmånen att vara med redan som energiminister och vi har fullföljt det samarbetet och jag tror att det kommer att vara väldigt gynna den här kontinenten på ett sätt som kanske vi inte kanske sett på väldigt länge att man är så på och att vi försöker hitta den här lösningen därför att
Som sagt, om inte vi är med och driver på och ser till att det blir rätt, är risken att vi istället får stå ut med standarder som på ytan kan se bra ut. Men jag menar, ett batteri, bara för att det lagrar el, betyder inte att per definition att det därmed är renare än fossil energi. Utan vi måste också se till att det blir producerat från ax till limpa på ett sätt som också faktiskt gör att det bidrar till alla de värden som Thomas Östros pratade om och som tror vi alla är besjälade av. Du ska få en sista fråga. Sen ska jag, vi ska hålla på ungefär en kvart till och då ska jag släppa in er allihopa och ni som är med på skärm, ni får liksom hojta och blanda er in. Så här. Men jag ska en sista fråga till Ibrahim Baylan och den handlar om, alltså apropå statligt stöd och statlig icke-stöd, så ett bekymmer för alla som startar den här typen av verksamheter är tillståndsprövningarna som alla säger är oändligt långa och dessutom inte särskilt logiska. En länsstyrelse gör en annan bedömning än en annan länsstyrelse och sen kan det överklagas i all oändlighet. Du har lanserat, du har utlovat att man ska halvera de här tillståndstiderna. Det är typ från 10 år till 5 alltså. Hur går det arbetet? Det går alldeles utmärkt. Om vi pratar om elledningar i 10 år till 5 år, där är det ju så att vi satte igång ett sånt arbete redan när jag var energiminister. Vi tillsatte Elisabeth Farnemo, då generaldirektör på Elsäkerhetsverket, fick ju uppdrag att titta igenom det här. Hon producerade en utredning och den utredningen har landat i ett lagförslag som riksdagen behandlar. Därutöver så tittar vi egentligen över hela vår lagstiftning, både när det gäller miljöbalken, minerallagen med mera, för att just titta igenom och se hur kan vi möjliggöra den här snabba omställningen som vi behöver göra. Jag är övertygad om, särskilt som det nu börjar bli en konsensus, också politiskt skulle jag säga, att det finns en anledning att titta igenom och göra slimma den här lagstiftningen, hitta vägar framåt som gör att det går snabbare. Jag är övertygad om att vi får fram bättre ändamålsenliga lagar och förordningar, men det som är oerhört viktigt för mig är att vi också följer upp i nästa steg. För jag menar, vi har redan idag, och precis som du själv beskriver, med de gällande lagarna och förordningarna har vi exempel där en process, säger Northvolt, kan med precis den hållning som Emma redogjorde för gå ganska ändå gesvint, eller med allt vad det innebär, komplicerat men ändå gesvint. Medan på andra sidan länsgränsen så kan en motsvarande industriell etablering snarare kanske tiodubbla i form av tid. Och så kan vi inte ha det. Vi kan inte ha en ordning när vi har det här behovet och vi har viljan, vi har ambitionerna och definitivt där vi också har behovet. Någon måste ju visa att det här är möjligt och Sverige har ju väldigt fina förutsättningar för det. Att det då ska hänga på någon enskild byråkrat som sitter och gör sig helt i sina egna tolkningar. Så vi måste också följa upp det i nästa steg, nämligen tillämpningen av dessa lagar och regler. För då tror jag att vi kan ha väldigt goda förutsättningar att se till att både... Nu talar du lite om framtiden i alla fall, men det tycker jag var spännande att höra. Jag har sagt det här så många gånger och därför att jag är besjälad av det. Jag tror att vi har alla förutsättningar i världen och jag uppfattar dessutom att det här är hyfsat väl förankrat i riksdagen. Hörrni, nu tar jag in er allihopa och då är min fråga just el. Er tillit till att Sverige kommer att klara elförsörjningen givet batterifabriker, givet grönt stål, givet Bitcoin, givet elbilar och gärna då i tätort dessutom. Och jag börjar, Lars, du får börja och tycka om det här och sen får ni komma in allihopa och ja, du får komma sist för jag vet att du kommer säga jajamän. Ja, men, hon Lars. Pratar med dig. Var du med hon pratade? Ja. Nej, och om jag börjar så kan man väl konstatera både ur ett svenskt perspektiv och även Europa och andra delar av världen så klart att detta är en utmaning. Men jag tycker ändå att om man lyssnar på den vilja som finns, inte minst politiskt här, men också den vilja som finns också kanske att hitta mer småskaliga lösningar och den kreativitet som också finns med att skapa olika typer av energilagringssystem och att kanske också kombinera elanvändning med vätgas och så vidare, så tror jag att det finns anledning att vara optimistiska att vi ska kunna klara den snabba tillväxten. Och bara för att förtydliga vad vi på Volvo menar med snabb tillväxt, vi menar ju att hälften av vår försäljning ska vara elektriska lastbilar 2030. Så det är en snabb utveckling. Och då tänker jag också Göteborgs hamn.
Ja, det är ju ingen tvekan om att i Göteborg där vi både har industriell verksamhet och mycket annat så har vi också en hamn som både vi och hela Sverige och Norden är beroende av. Och det är klart att även där sker ju en elektrifiering och jag har ju fått lära mig det från mina vår samarbetspartner i Göteborg Energi ju att de ser ju definitivt utmaningar här att säkerställa då det behovet som finns här de kommande 10 åren. Men jag tolkar att även Göteborg Energi här och Göteborgs hamn är ändå försiktigt optimistiska. Men det gäller ju att beslut tas och att investeringar görs här och nu för att vi ska kunna säkra detta. För annars kan vi nu börja bli lite oroliga. Emma, har ni anledning att vara oroliga? Alltså, det är klart att Norrland blir ju en attraktiv plats nu och flera kommer flytta in där. Vi har ju en ambition att flytta hem vår försörjningskedja så mycket vi kan. Vi önskar ju att våra leverantörer flyttar närmare oss. Allra helst så nära som i Skellefteåregionen. Så att det är klart att det är viktigt då att det finns. Men sen tänker jag också på, effekterna snarare än tillgången på förnybar el för Sverige och städerna och att liksom när alla de här bilarna ska in i städerna att vi måste göra en kartläggning på vad behöver vi göra här och nu. Det är en del städer som det är lite bråttom för så att alla som köper en elbil har någonstans att ladda och att det inte är för riskabelt. Vad skulle du önska för politiskt beslut om vi nu hade en ny regering? Ja, men, jag tycker nog att det är viktigt att varje stad eller kommun visar en plan för hur man ska tillgängliggöra laddning. Men då är det mer snarare ett kommunalt beslut ut efter snarare eller? Ja, det kan ju vara en krav som kommer uppifrån. Jag är inte så där jättepolitiskt bevandrad. Det kanske du kan svara på hur man styr städer och kommuner. Men strax, precis. Christian, du har ju dessutom det europeiska perspektivet. Ja, det där du sa med laddstolpar är ju helt avgörande. Mm. Idag finns det 325 000 laddstolpar här i Europa. Målsättningen är 1 miljon laddstolpar 2025. Och då kommer frågan upp. Var ska de vara då? Tittar vi på de 325 000 så finns de i, jag tror det är 4 eller 5 länder i huvudsak. Och inte så mycket i de andra. Så det där blir en utmaning och där är det ju beslut som måste fattas av enskilda regeringar. Men där jag tror det politiska beslutet, det är nog viktigt att det kommer på europeisk nivå. Så att man känner, jo det här gör vi gemensamt. Mm. Så det är väl det ena. Sen så skulle jag komma tillbaka lite till det som du sa Ibrahim, nämligen vikten av att kunna motverka när marknaden inte levererar. Och jag tycker hela den här batteriprocessen är precis det. I den svenska debatten så kan man ju ibland få höra ja, men vi får vara försiktiga med de här samarbetena för det kan inverka på frihandel och sådär. Här handlar det ju om att få till stånd en verkningsfull batteriindustri som har värdekedjorna säkrade och som sedan gör att Europa blir en stor aktör på batterimarknaden. Och jag tycker det är ett ganska unikt exempel på där man går fram på det här sättet. Slutligen din fråga när det gäller energiförsörjning. Jag vet inte. Handlar ju inte bara om Sverige. Där. Tyskland har ju samma absolut. Problem. Ja, men det ja, energiförsörjning tror jag kommer vara en stor fråga på den europeiska nivån under de kommande åren. Det är ju alldeles såklart. Därför att vi står ju alla inför den här utmaningen att det kommer att vara betydligt större efterfrågan på elenergi. Solklart var ordet. Just det. Thomas, du får du sista. Du kan ju svaret på hur du ska gå till. Så det du, både du och Christian har ju ett europeiskt perspektiv på det här. Vi talar ofta om svenska termer om energiförsörjning, men det här är ett jätteproblem för stora delar av Europa. Speciellt nu när kärnkraften släcks ner i Tyskland. Då plötsligt blir man beroende av rysk gas istället. Vad tänker du när du tänker elförsörjning, elektrifiering och elbilar och framtid? Det är ju något av en revolution på gång inom elproduktionen i Europa och världen. Ibrahim Baylan som energiminister var ju med och sjösatte mycket av det som sker i Sverige. Men vi ser ju det nu runt omkring i Europa. Priserna för elproduktion baserat på vind och sol har ju dramatiskt gått ner. Och det är en väldigt starkt incitament för att driva den här elektrifieringen, för den kan ske nu för första gången på hållbar och uthållig grund. Hela vätgasdiskussionen till exempel är ju helt beroende av att vi har förnybar elproduktion, annars så är ju vätgas bara en dyr sätt att ha smutsig el och omvandla till vätgas. Så att det är en fantastisk möjlighet. Jag tror inte att det är en slump att Sverige nu ligger långt framme
på batterisidan. Dels har vi ju entreprenörerna vi har talat om som spelar så stor roll och där ju Sverige utmärker sig. Men vi har ju också en väldigt stark fordonsindustri. Och det är en otroligt viktig del i vår ekonomi, men också europeisk ekonomi. Mm. För att det är så mycket annan verksamhet som är kopplat till fordonsindustrin. Rader av underleverantörer i allt ifrån plastdetaljer till olika typer av drivkedjor och sådant. Detta är en otroligt viktig framtidsindustri för Sverige. Då kopplas det också till stålindustrin där vi ser en jättespännande utveckling med Hybrid och med H2 Green Steel som då ser framför sig att kunna leverera till en fordonsindustri som är hållbar med att leverera hållbar plåt. Vilket ju sätter samman svensk industri rätt fint. Vi har en grundläggande urstark industriell tradition. Vi har väldigt duktigt folk. Vi är ett ingenjörsland på många sätt. Och nu kan vi vara ett strålande exempel på hur man kan ställa om. Mm. Och EIB är med här och kan vara både stöd till gamla kunder som Volvo som vi har haft ett långvarigt samarbete med. Men vi kan också vara den katalysator som gör Northvolt möjlig. För att det måste finnas någon stor stark finansiär som är beredd att ta risken för att de övriga ska komma in. Precis som Ibrahim Baylan berättade om svårigheten att få finansiärerna att komma in inledningsvis. Nu ska jag vara lite glädjedödare här lite grann, därför att ni har ju lite, någon av er jag tror tangerade det, men det finns ju en risk för att Europa blir översvämmat av billiga skitbatterier utan någon som helst återvinning som är väsentligt mera, kostar väsentligt mindre än era fina batterier till exempel. Och då undrar jag, Christian, den här miljötullarna som EU kanske kommer att utveckla. Här har vi en sån här typisk roll för det europeiska samarbetet. Så här ligger nu ett förslag på en EU-förordning om rena batterier som ställer både produktkravet, det ställer standardkravet, det ställer informationskravet och det ställer återvinningskravet. Och det är väldigt långtgående. Och ambitionen är att det där fördraget, att den förordningen ska träda i kraft, eller att medlemsländerna ska kommit överens med parlamentet i början av 2022. Och det är väldigt viktigt för att just möta den problematiken som du beskriver. Men därtill finns ju en långtgående diskussion om miljötullar, det vill säga någon sorts utsläppstullar. Extra krav på när Europa importerar från andra länder. Berätta om det. Ja, det hänger ju inte riktigt ihop med det här. Va? Därför det här blir ju standard som ska gälla för den europeiska marknaden. Så det betyder att om ett kinesiskt batteri vill komma in och konkurrera med Northvolt, ja, då måste batteriet leva upp till de här produktkraven. De här miljötullarna, eller vad det egentligen handlar om, är vi kallar det för läckage. Det handlar ju snarare om att hur gör vi med Green Steel eller Hybrid om nu de tillverkar ett rent stål och så finns det smutsigt stål som kanske till och med är subventionerat från något annat land. Hur ska vi då se till att inte Green Steel eller Hybrid blir utkonkurrerade? Och då är frågan, vad använder vi då för instrument? Hittills har vi använt ett instrument som har varit rätt enkelt, nämligen att de stora, tunga utsläpparna, de får gratis utsläppsrätter. Och det har kompenserat för den här risken. Jag tror att i framtiden är inte det någonting som vi kommer landa på. Men det förslaget kommer den 14 juli. Emma Nierenheim, du ska få sista ordet. Jag försöker föra in alla eländerna här. Och ett sånt elände är ju var vi idag får kobolt ifrån. Mm. Nämligen Kina och Kongo i allt väsentligt. Just det. Och hur ni vill vara gröna, hur låter ni bli att utnyttja små barn i Kongo? Det här har vi lagt jättemycket tid på, och det kopplar också till den nya regleringen. Och jag kopplar tillbaka till det superfort, att det är ju viktigt att det här blir en reglering, att det inte blir ett direktiv. Det är en förordning. Det är jätteviktigt och jag vet att det debatteras i Bryssel just nu, så att jag vill bara trycka på det. Har vi påverkan där? När det gäller kobolten så har vi jobbat otroligt länge med alla våra råmaterial. Vi ser ju stora risker här. Vi tycker att det är viktigt att Europa differentierar sig. Och vi tycker att det är vår värdegrund är att kobolt inte får bli det som svärtar ner och stoppar upp elektrifieringen. Vi har gjort ganska mycket på bakgrundsarbete på det här. Vi bestämde oss tidigt tillsammans i dialog med OECD och Amnesty för att vi ska liksom inte dumpa något land.
Det är inte så att man kan säga så här, här stänger vi bara dörren och sen så får liksom samarbetet Kongo-Kina ske utan våran inblandning. Så vi har varit i Kongo, jag och Paolo Cerutti reste dit. Vi har lärt känna gruvnäringen där. Vi har inte hittills, och det är mycket tack vare tyvärr pandemin också, hittat ett projekt där vi känner att vi har vågat gå in. Men vi tycker att det är viktigt att man är aktör på marknaden, så behöver man ta ansvar för hela marknaden och hela försörjningskedjorna. Så att det är fortfarande en inlärningsfas för oss, hur vi ska göra. Var får ni kobolten då ifrån? Ja, men nu sourcar vi från andra länder. Och det är länder som inte är drabbade av till exempel barnarbete. Vi har något som vi kallar för hard stop när det gäller vissa saker. Och där är det liksom kontraktet åker ut direkt och så vidare. Och sen så har vi några parametrar där vi jobbar med liksom förbättringar liksom mot vårt eget mål på 10 kilo koldioxid per kilowattimme. Så att det är två saker. Det ena är det hårda kravet som vi ställer, och det andra är hur vi jobbar framåt för att möta upp. Det är koldioxid här och nu absolut viktigast. Men sen vet vi också att om 3, 5, 10 år så kommer det komma vatten, det kommer komma markanvändning. Det är så mycket annat som också kommer, måste ta sig biologisk mångfald, som måste komma in i den här diskussionen också. Därför att om det bara blir koldioxid, då blir det för kortsiktigt. Ja. Och för att återknyta till det du sa i början, 95% återvinning av kobolt, så kommer ni att behöva köpa mindre kobolt. Absolut. Om ni lyckas samla ihop de batterierna. Ja. Hörrni, vi börjar lida mot vårt slut, höll jag på att säga. Det här seminariet i alla fall börjar lida mot sitt slut. Och då vill jag tacka dels våra värdar Thomas Östros och Christian Danielsson, och så vill jag tacka Emma Nerenheim från Northvolt, Lars Mårtensson från Volvo Trucks och Ibrahim Baylan, näringsminister. Än så länge i alla fall. Länge till. Tack. Ja. Hej på er. Tack.